vore ett visan brinner i min själ, men korna ruttna i mammons nät. Du min bror, du lever som en präl, medan din granne av guld är tät. Den som skäl för att leva har snart sitt huvud mist, brödet han stal till hustrun. Rikeman Karl kan röva utan risk, har ära och svärd kallas sant. Anders torpar ett tag, var gärning när han stal av annans egendom.